Det här är första gången jag ska till arbetsförmedlingen. Ja, kom in. Hej. Hej. Är det ni som skulle vara här idag? Ja. Vad är det du heter? Jörgensen. Jörgensen, vad heter du i förnamn? Jörgensen. Vad heter du i förnamn? Jörgensen. Jörgensen. Okej, Jörgensen. Varsågod och sätt dig ner. Ja. Ja, du behöver lite hjälp. Ja. Okej, jag ska bara rota fram lite grejer här. Ja. Hej. Hej. Går du i skolan eller du har tagit studenten eller vad sysslar du med? Studenten. Går du i skolan? Nej, jag har tagit Du har studenten. tagit studenten. När tog du studenten? Ja. I år. Ja. Har du jobbat med någonting efter du tog studenten? Nej. Okej, vad har du för personnummer? Va? Vad har du för personnummer? Va? Vad har du för Va? personnummer? Va? Vad har du för personnummer? Va? Jörgensen. Ja, vad önskar du dig? Vad vill du jobba som? Det är som... Jag vet inte. Mäckare. Ja. Vad gör du på fritiden då? Mecka. Mycket är det. Ja. Vad mycket är det då för någonting? Med bilar. Bilar? Ja. Vad är det för bilar? Mercedes, Mazda, Volvo. Mäckar du hemma då eller? Ja. Bor du hemma hos mamma och pappa? Ja. Okej. Var bor du någonstans? Vevar. Veberöd? Ja. Okej. Trevligt. Ja. Jag har själv gamla kompisar som bor där, du vet. Och jag brukar umgås där och festa på helgerna och man blir rätt så snurrig varje måndag. Så säger man bakfull och det ena med det andra. Ja du Jörgensen. Ja visst, ja det är trevligt det där med festa med kompisar. Men du får ha det bra och så hörs vi en annan dag och får vi kolla närmare hur det blir. Ja, ska jag göra. Hej då. Hej då. Det var man en konstig typa jävel den.